Benininflammation, viktiga ord. Benininflammation, en överbelastningsskada som drabbar underbenets muskler och senor, vilket kan orsaka smärta och inflammation. Överbelastning, att utsätta kroppen för mycket stress eller belastning, vilket kan leda till skador som benininflammation. Medial, en term som används för att beskriva något som är närmare kroppens mittlinje. Vid benhinneinflammation är smärtan vanligtvis lokaliserad på insidan av underbenet. Tibia, den medicinska termen för skenbenet, som är den större av de två benen i underbenet. Vid benininflammation påverkas skenbenet. Stresssyndrom, en överbelastningsskada som orsakar smärta och inflammation på grund av repetitiva eller överdrivna belastningar. Muskler, Vävnader i kroppen som kan kontrahera och ge rörelse. Vid benhinneinflammation är musklerna i underbenet involverade och kan bli inflammerade och smärtsamma. Senor, fibrosa vävnader som binder musklerna till benen. Vid benhinneinflammation kan senorna i underbenet bli inflammerade och orsaka smärta. Löpare, personer som utövar löpning som träningsform. Löpare är särskilt mottagliga för benhinneinflammation på grund av de upprepade belastningarna under löpning. Dansare, personer som utövar dans som profession eller som träningsform. Dansare kan också vara i riskzonen för benhinneinflammation på grund av de repetitiva rörelserna och hopp som utförs. Inflammation, en reaktion i kroppen som uppstår som svar på skada eller infektion. Benininflammation innebär att det finns en inflammation i underbenets muskler och senor.